Och den första kategorin jag och Jon ska prata om, det är årets treåring. De nominerade är Hedra, som ägs av MM Horsepower i Bengtsfors. Robert Berg, tränar. Curry Jariboko, som ägs av Vallimer Jaoj och Veijo Heiskanen. Veijo Heiskanen, tränar. Och Mr. Ma Khan, som ägs av P. Sundströms Entreprenad AB Kullavik och Robert Berg, tränar. Treåringssidan, Jon, vad känner du kring den? Den känns väldigt spännande, tycker jag, inför den här fyraårssäsongen. Jag tycker det ser ut som väldigt mycket kan utveckla sig av de hästarna vi har sett. Och de har ju visat framfötterna på ett starkt sätt under hela året. Så att, det är en bra kull. En het potatis är ju det här med treåringstävlandet. Det finns väldigt mycket pengar att köra om som unghästar i svensk travsport. Man ska förbjuda jänkevagnar och barfotakörning, tycker vissa. Vad tycker du om det här och vilka individer tror du passar bättre och sämre med det här upplägget vi har nu? Ja, det är ju som sagt, du menar du av de vi har nominerat i år, menar du? Ja, i allmänhet, genom alla treåringar som finns på Åby då. Ja, nej, men som sagt, det är ju, det har alltid varit lite diskussion kring det barfotakörningen, och jag tycker, som jag har sagt, kanske ett tråkigt svar, men jag tycker tränarna själva vet ju bäst kring det här med och tävla barfota eller inte. Samtidigt så har jag också den känslan att med helstängt och jänkavagn och barfota och sånt där, så tror jag man bränner rätt mycket krut på dem. Så att, jag tycker man ser tydligt att de som kan gå lite balanserade och hålla skorna på, och de har en bättre utveckling än senare. Även om jag inte har någon riktiga siffror på det. Så att, ja, det är en svår balansgång, som sagt. Men det är som sagt, det är mycket pengar att tävla om, och det gör väl också att folk maximerar väl kanske lite grann mer. Och vi har ju tre nominerade hästar. Mr. Ma Khan, om vi börjar med honom. Han tog 4 segrar på 12 starter, tjänade över 440 000 kronor. Och han började ju bra på Åby. Och just när pandemin slog till, då kändes det som det välde in hästar från Danmark. För det stod stilla. Norge, det stod stilla. Våren på Åby var verkligen stentufft. Och där började Mr. Ma Khan väldigt bra. Absolut, han vann ju 2 vinster där, och det var ju bra konkurrens också, så man tänkte så att det här kommer att bli en riktig toppårgångshäst, och det var ju, han har ju haft ett jättebra år. Han vann ju här på Åby ytterligare ett lopp lite senare i Consplay-pokalen, som har varit ett bra fält i år, och han vann ju också i Etre-bonusen där, så att han har haft ett väldigt, väldigt bra år. Jag kan nämna en som inte blev nominerad, som vi var på gränsen, och det var ju Fire Piston, som var med faktiskt i alla de här stora loppen. Han var med i Etre-final, han var med i utdragningsloppet kriteriet, eller han var 2 i utdragningsloppet kriteriet, och gjorde det väldigt, väldigt bra. Han fall väl lite grann på att det blev bara en vinst under året, men han kunde lika gott varit nominerad, känner jag. En som är nominerad är ju Curry Jariboko. Den här hästen som Veijo Heiskanen köpte in osedd. Han visste stammen, men Jari Curry var ju Finlands första NHL-proffs. Och enligt Veijo världens bästa hockeyspelare då, genom tiderna. Så Veijo köpte in hästen och nästan 500 000 kronor intjänat under treåringssäsongen. Som verkligen tog fart på slutet. Han avslutade säsongen med vinst i E3-revanschen på Kalmar. Ja, och han, man märker på Veijo att det här är en häst man tycker jättemycket om. Man ser, jag såg faktiskt ett målfoto på honom igår faktiskt, som han smilade över mållinjen. Så att det är en häst man sett varmt om hjärtat, ska gissa. Han vann ju bland annat en E3-revansch och vann ju ett fint lopp här på Åby i en V86 också, som han var imponerande stort. Så att, den har ju verkligen framtiden för sig. Den tredje nominerade hästen är Headrun, som startade säsongen på Visby, då är regi Sten och Jansson, som senare köptes till Robert Berg, och det här var ju en intressant saga verkligen. Absolut, och det är klart det man tänker mest på, det var ju när han vann vinsten i försöket i kriteriet där. Då tänkte man det, att den här kan ju ta hem hela finalen. Nu gick han väldigt bra i finalen som femma, men man tänkte nästan att det här kan ju bli en ta över favoritskapet så bra som han var. Så att, nej, det är också en jättefin häst. Spännande säsong som kommer. Verkligen en intressant stamtavla också. Man läser ju mycket Muscle Hill, Ready Cash. Det här är en häst efter Sahara Dynamite, som inte har gjort så mycket väsen om sig som avelsingst. Nej, men jag tycker det är mycket typiskt Robert Berg. Han behöver inte ha de toppstammade för att lyckas. Så att det är lite typiskt Robert Berg, att han har en häst som inte har världens bästa stam, men
Men kan ändå se till att den ska vara i topp i årgången. Mr. Markham, Curry Jari Boko och Headrun alltså var de nominerade, nominerade till årets treåring. Årets treåring är Headrun. Stort grattis säger vi till Mikael Johansson som är en av delägarna till Headrun. Tackar så hemskt mycket. Ödmjukast. Mikael, berätta om hela Headruns resa under 2020 från det första telefonsamtalet när ni ringde till Robert Berger och sa att vi är intresserade av en häst till hans flertalet triumfer. Ja, det brinner ett långt utlägg, så nu får jag korta ner det lite grann då. Och då är det ju så att vi hörde av oss till Robert och berättade att vi var intresserade av att skaffa häst. Och man kunde hjälpa till med det då, som man gjorde. Fast vi var väl inte, vi hade tänkt oss kanske köpa en häst om ett halvår eller ett år eller någonting, men lägger ut kroken lite tidigare så att han får tid på sig. Men han behövde inte så lång tid, Robert, innan han återkom och sa att nu har jag hästen, eller hästarna, för han gick ju paketbrist där. Vi köpte ju Belker samtidigt som Headrun då. Och på den vägen blev det, och hästen gjorde sin första start nere på Åby och slutade ju triumf med seger, jättebra. Men att det skulle bli riktigt så bra som det blev, vi är supernöjda, fast vi inte hade de bästa förutsättningarna och lite banor som spelade stratt och lite sådär, och lite tuff körning var det väl i några lopp där. Som så är vi väldigt nöjda med årets resultat och roligt att ha en sån häst som är med i de sammanhangen och visar sig med där uppe. Så att, ja, jättestolta. Var det så att det var Belker eller en häst i Belkers kaliber ni ville köpa, eller ville ni köpa Headrun och fick Belker på köpet, eller var det bara att det blev bägge två? Nej, vi ville väl köpa en häst i... Vi visste ju inte kalibern riktigt på Headrun, men vi ville väl köpa en häst i lite bättre kaliber, typ i Belker-klass om man säger så. Och jag hade ju aldrig sett Headrun, för han hade ju bara gjort en start och jag följde inte så noga. Men jag följde det väldigt noga eftersom min pappa har haft hästar i över 20 år. Vi har varit i travbranschen där, och så att jag är ju väldigt travintresserad. Men en start på Visby där som jag hade bommat om, han gjorde sin första start i alla fall, men det hade ju Robert sett. Så då blev det att det blev ett paketpris där, och vi trodde väl inte att den skulle vara av den kalibern som han visade sig vara. Trodde inte jag i alla fall, för att han var lång och stor, eller hög och stor och gänglig liksom. Det var ingen skönhet direkt när han kom där, men Robert trodde väldigt mycket på den här hästen, så att, och det, han hade ju rätt. Och en av triumferna tog ju hästen i kriteriekvalet. Beskriv det ögonblicket när du förstod att du skulle vara med i svenskt travkriterium med den här hästen. Ja, det trodde man ju nästan inte var sant liksom, och det var ju det största som man har upplevt inom travsporten, få en häst liksom bara vara med där, så är ju i det kvalet, tycker jag, är hedersamt. Och få med en som vinner det också då, på ett sånt sätt som han vann det. För han fick ju inget gratis där heller. Han fick ju stenhåll press av norsken där, Elegant Ima, sista rundan där. Så det var ju ingen bluffseger heller. Och då förstod man väl först vad det var, att det var en riktigt bra häst det här. Han gick till vintervilan med 4 segrar på 7 starter. Över 680 000 kronor tjänat. Hur verkar det med hästen nu, och vad drömmer ni om för lopp i under det här året? Ja, jag är ganska försiktig i mina uttalanden, men jag drömmer väl att vara med i liknande lopp som man var med i som treåring. Alltså lite årgångslopp och grejer, det är väl min dröm. Och skulle han vara där så...
så är allting bonus ungefär. Så känner jag. Och enligt Robert och personal där så fick ju hästen ett väldigt tufft lopp det sista. Så han fick ju vila där i ett par månader. Han bara gick i hagen och hade ett skönt och har börjat kört i tre veckor sedan. Allting börjat kört han igen och han har lagt på sig en hel del och blivit rund och jättefin påstås från stallet. Jag har inte varit där nu på ett tag, men de är väldigt, väldigt nöjda med hur han ser ut och hur han har tagit det här. Så att det är bara peppar att hästen är hel och fräsch och får vara med. Så tror jag väl att vi ska kunna kanske vara med i något sånt här lopp igen. Det låter som ni verkligen har en spännande framtid framöver. Stort grattis säger jag till priset årets treåring, Mikael. Ja, tack så hemskt mycket. Tackar som ödmjukas. Som jag sa, det här aldrig varit med om något liknande förut. Vi är jättestolta. Faktiskt. Tackar Robert Berg med personal. Vill jag verkligen göra det också. Mm. Stort grattis, Micke. Och ja. Lycka till med Headrun. Tack så mycket.